Vi ska iväg på öppningsceremonin då. En jättestort event. Alla länder är samlade och har sina nationaldräkter och andra kul prylar på sig. Är det det här du har längtat efter? Ja, alltid. Jag älskar One Piece, så att nu får vi äntligen... My time to shine. Det känns helt fantastiskt. Det kommer att bli jättegrymt att få visa upp det. Och alla andra länder kommer också på sina, så det kommer vara awesome. Det känns skitbra. Det är askul. Ja, vi är glada. Vad kommer hända? Nu ska vi gå i parade. I våra kostymer. Det kommer att bli kämpegöj. Och så ska vi pröva att få mest möjlig uppmärksamhet. Så att alla ser på Team Scandinavia. Jag tror faktiskt vi har väldigt stor chans att vinna i de här. Kommer bli awesome. För ett arbet och väl anna med i tusen hjärn. Så vi med dina ängder gröna. Nokia Staples Center och vi är fullt omringade av olika nationer och det är en fantastisk stämning och alla är helt underbart glada och så att, It's awesome. It's great to see all the cultures of the world. Australia, woo! Sydney, Australia. We've made lots of friends here from different countries, so it's good. We come from Guatemala. It's a beautiful country, the most beautiful country in the world. How do you feel about this opening ceremony? Wow, wonderful. This is so wonderful. I can't even explain. We are just happy to be here today. Just so happy. I'm excited. It's my first time here. And it's the best experience ever. We're so happy to be here. And what country are you from? We're from Moldova. Hi, it's everybody. In Europe. Hi. We start making new friends already. Yes. And they all want to know about us. Home of reggae music. Usain Bolt. Yay! Nokia Plaza, vi är på invigningsceremonin av World Championship of Performing Arts 2011. Bakom mig är det svenska teamet. Vi ska bara höra lite grann hur de mår innan vi ska gå upp på scen. Hur mår ni? Bra! Jättebra! Som ni ser så är alla sjukt laddade. Vi har några nationer kvar innan vi själva är uppe på scen. Det är väl en 30 grader, snart 35 kanske. Så att det kommer alla bli väldigt, väldigt, väldigt varma. Hur mår du? Jättebra, helt fantastiskt att vara här. Ja, fan, jag är aspepp. So this is the 15th anniversary of the World Championship of Performing Arts. How do you feel about it? I am so excited, but you know what really excites me is when you see all the kids from 40 some odd countries here having the time of their life. And you must understand, when we first started this 15 years ago, there were only 16 countries. It was only a 3-day event. Now, we have over 40 countries, it's a 9-day event, and we're celebrating, as you said, our 15th year. We're excited. Bakom mig här så går alla länder upp på scen för att presentera sin nationalkostym på öppningsceremonin av World Championship of Performing Arts. Just nu så går, vilket land är det som går upp? Det är Nya Zeeland som kommer upp på scen just nu. Det är några länder kvar innan Sverige kommer upp. Nästa är Norge på plats. Norge står startklara för att gå upp på scen. Så här kommer Norge. Heja Norge! Yeah! Hur känns det? Du ska upp på scen, hur känns det? Kämpebra! Härlig, härlig! Kämpebra! Kämpegej!